djurbloggen. Vi tänkte prova lite sån godis och dricka som vi normalt sett inte köper. Det är inte sponsrat. Inget av det är sponsrat. Vi börjar kanske lite enkelt med en julmust. Jag vet inte den här konstiga julmusten just nu. Ja, konstig och konstig. Sojnert. Jag vet inte om det är. Hur konstig är den? Det är en konstig att det är kycklingar på den. Det är konstigt. Mm. Du, tänk på att vi har fler vi ska dricka. Sugar dricks. Luktar höst. Det här att vi provar paprika potatisstick. Det ska smaka kaffe nästan. Jaha, något som pommes pinnes. Tasty potato stickos. De är jättesmå. Ungefär som pommes pinnes. Special tiny bites står det. Sliced and fried. God. Ja, varför inte? Nu smakar den annorlunda efter den där. Ja, det var paprika smak på den här. Det var ju du som var sugen på. Alltså vi testar sånt vi inte har testat för. Det där. Det smakar ju bacon, men det finns väl säkert baconkrydda också om andra kan häva på. Ja. Jag vet inte om det stämmer längre, men tydligen bara tulips bacon som är rökta på riktigt. De andra har något som kallas rökaron. Ja, vi kan försöka kanske trycka upp den här. Jag tittar upp så mycket i den här packen. Några är lite energidrycksaktiga, några är, det här var iced tea. Det här var lite bombak. Jag har inte sett den på burk. Man kan basera den på glasflaska. Det var den som var exotiskt. Det här vet jag inte vad det var. Sparkling energy. Det här vet jag inte. Nej. Den här har du sett. Jag har aldrig provat någon. Men inte just den där. Det var ett misstag. Men så var det ser av den där. Nej men det såg inte jag. Det såg inte jag. Jag såg bara att det hette något annat än den vanliga monster som stod. Ja, vi kan ju prova den. Vi behöver inte trycka upp den. Ja, vad vill du prova? Vill du prova bum bum eller svirrock? Kan vi ta monster först då? Ska man ändå dricka fizzy drinks, då vill man ju kanske hellre ha med riktigt socker istället för med sockerersättningar. Ja, den var söt. Men jag tror sukralos är bättre än aspartam i alla fall. Det är i kinderna. Så köpte vi några olika tydliga chips. Vi provar original först. Många salt. Ja, det var ungefär som en tortilla smakar. Men jag tycker det här var otroligt salt där. Och det var för att man drack den söta drickan, tror jag. Ja, va. Jo, de var goda. Jag var ingen fel på dem. Ja, något standard. Kanske inte ens ska öppna den här då. Alla vet ju vad pommack smakar. Vi sparar den så länge. Ja. Kanske gå lite på de här sura salta godisarna. Djungelrån? Ja, jag tycker jag minns att det är gott med djungelrån. Jag vet inte varför andra tycker det är så otäckt. Lägg ner. Det är gott. Nu provar vi Sweet and Rock. Ska det vara energidryck eller? Det ska det nog. B12, D-vitamin. Koffein, sockerfri. Ja, sukralos i den här också. Den blir konstigt, den här är ju bra. Ja, någon smula artificiellt. Skål. Jag känner inte igen de här riktigt, men därför köpte de. Det finns något för varje vanmått här.
Var det vegans eller vadå? Mm. Det kommer namn. Spaghetti, blå spaghetti. Mm. Det var sura. Ja, det vet jag inte om mina favoriter. Vimto. Vad är Vimto? Låter som skurmet. Vimto. Körsbärsfärg på den i alla fall. Åh, jösses vad det luktar. Vindruvorna, svarta vindruvor och hallon. Mm, det är som att dricka. Socker med essens, ja. Mm. Dricka godis. Mm. Cheese. Men det var vanlig cheese det här. Men det var lite krydda på den då. Mm. Mm. Inte salta som de andra. Mm. Men det här är lite mer salt och krydda på. Då har vi en chipspåse och tre drickor kvar. Bum bum. Ser ut som klassisk energidryck. Urin. Det här skulle kunna vara sålt av vilket bolag som helst. Alltså, kinderna krullar sig. Jag skulle dricka något som jag nästan aldrig har druckit. Iste. Jag vet inte hur det kan bli samfådd. Det är inte ens alkohol i det här. Det är inte droppe. Det är mer värd än kul. Chili. Ta chili till iste. Uppenbarligen. Då smakar den iste. Nu är det svårt för nu är det socker överallt. Det var ganska fadd. Men det kanske är gott som iste. Mm, det tror jag. Det var inte så stark som jag trodde det skulle vara. Nej, men det är som så osten var starkare. Ja. Den sista. Den är kaffein. Ginseng och guarana. Ginseng? Det låter nästan nyttigt. Mm. Jag ska baka energidryck fast med passionsfrukt. Smakar som en persika eller mascarna tycker jag. Och det var beskt. Det var beskt. Nej fy, det här var inte gott. Ja, vad var din favorit här då? Och nästan så jag tyckte godisdrickar med godis. Ja, jag håller med om det. Bumbum var ju som vanlig energidryck. Ja. Så jag tror nästan att jag gillade osten bäst. Ja, jag gillade också osten. Kanske baconen på andra plats faktiskt. Ja, baconen var inte så dålig heller. Jag trodde det skulle smaka konstigt, men det var ju baconkrydda på det. Julmust, det smakar ju som julmust. Ja, konstigt med kycklingar på. Mm. Ja. Så det var ju spännande. Det var våra betyg. Mm. Av det ni såg idag. Ja. Jag vet, hoppas ni har haft lika kul som vi har haft. Mm. Och att vi ses snart igen. Ja. Peace.